med uppkörningen. Denna vägen är ju 50 då. Eller bakom översköttet, nu blir det 50 då. Men inte bara prata lite om grejer som är bra att tänka på hur jag klarar min uppkörning. Den lastbilen så länge in då är ju den ni kommer starta ifrån. Sen är det olika ut i vilka turer man får, men här börjar man då. Och det är ju 50 på den här vägsträckan. Men det är också att jag hörde att de var lite gnälliga på, för att jag hade två andra som åkte med nämligen då, eller tre andra totalt, och de gnällde ju lite då på att man kör för långsamt eller jag vet inte, att man inte håller hastigheten typ. Och jag tänker då att vi pratar lite om detta då. Jag kollar i speglarna hela tiden, så när jag har ögonkontakt du och Anna är uppföljningskillen. Här la jag mig faktiskt 30. Känns lite skumt, men det är bara skådespeleri liksom, uppföljningen egentligen då. Att man ska liksom visa att man har koll och ska överdriva allting och sånt. Och det är ju samma här då, att här så ligger man ju 30 hela vägen, eller fram till skylten då, och går sig efter skylten och inte innan skylten. Upp, i hastighet då liksom. Samma här är det 50 då. Samma gasa efter skylten, gasa inte innan. Ganska snabbt upp. Cyklist där man kan ta lite hänsyn till och tänka att dra ner på farten lite och man håller inte hastigheten själv på för det, men jag ska kolla hastigheten här och titta, blinka. Placering. Är det rätt placering? Ner med hastigheten. Och inte ut i andra filen. Håll dig i ditt körfält. Och här är det 70. Så här då ska vi hålla i 70 hela vägen då. Han bakom mig, han låg ju fan i röven på mig. Han låg alltså 20 minuter som helst ett tag. Jag åker inte med sånt. Ska vi hålla 70 då, inte liksom 65 eller någonting då. Det är 70. Och det är svårare att hålla hastigheten på motorcykel än bredvid bil. Så att, och glöm inte att titta i speglarna till och från. Samma här, utfarter, nu ser du ju väldigt tydligt. Det är utfarter här då. Spelar den in, jajamän, där det går. Och så ligger vi också i mitten och inte på sidan, så att det är ju en motorcykel och inte en, en moped liksom. Slingar körde jag då. En bra bit framöver här, så att det blir inget anmärkbart, kan du bara hålla hastigheten. Och bara försöka att ligga så nära 70 som möjligt och kolla spegeln. Så att ingen påbörjar en omkörning. Okay.
tänkte vi kan prata lite lågfart och sånt då. Lågfarten är ju den svåraste enligt mig. Jag tycker den är hemskt. Det är liksom, jag, enligt mig kuggade jag ju den då, men jag var sällan nervös när jag började köra. Så hade jag liksom väntat typ 2 timmar, nej inte 2 timmar, 1 timme kanske, på att köra igen de andra. Hade jag ju kört och fick stöd, det var ju sist i kön. Sist i kön då på uppkörningen. Jag kände mig lite stel när jag skulle börja köra igen. Så jag tog ner foten framför honom. Han fast då rätt ner i backen framför honom. Han bara tittade på mig och fortsatte köra som ingenting. Sen han bara fortsatt. Jag bara, va? Vad fan hände där? Jag tänkte, ja nu ska vi också svänga till höger. Titta, vi blinkar vi. Nu kan vi placera oss till höger. Så nu kan man bjuda honom lite på omkörning här. Titta i speglarna, titta också i vänsterspegeln här då. Och fortsätt. Och det de inte gillar här, du ska liksom inte ut på detta körfältet. Fältet ska hålla dig, det är ingen päronsväng eller ingen sånt där då. Och här kommer vi till en dold kurva. Då ligger man på högersidan. Låg hastighet, så nära sträckan som man vill. Eller kan. Ja, man har inte kört här innan. Nu är det inte så lätt, jag har inte kört här. Här går du till vänster. Man är ju fuska lite. Det kommer ingen trafik här, kan vi gena. Det finns ingen vits att ligga i kanten då. Titta lite så att det kommer. Nu är det klart. Det är 70 här också, skulle jag säga. Hastigheten är 70. Här är lite dålig kurva. Kan man dra ner på farten, lägga sig på din sida. Upp i fart igen. Här är det hus på högersidan. Dra foten lite snyggt på mot bromsen. Titta. Dra ner hastigheten lite. Och bromsträd då helt enkelt. Även här lite så dold i fusket. Den kommer att falla fullt därifrån. Bra sikt. Ligger jag i mitten. Nu börjar det bli dålig sikt. Ja, men då lägger jag mig lite. Växlar ner. Här är grusigt också. Ligger du kvar här. Nu ser jag ju igenom här igen. Jag kan upptitta vänsterspegeln så ingen påböter en omkörning. Upptitta stel. Dålsikt. Jag går nog med barnvagn eller någonting så att då vill de att man håller sig här ute i hörnet. Här har du dålsikt också, men det är också lite, du kan ju ta lite information här. Du ser ju ändå lite igenom. Men det är blött, jag har dubbar. Jag drar ner hastigheten. Håller hastigheten ganska låg här för att kommer ju dyngre upp i fart. Jävla eländig väg här, det kan komma lastbilar och allting här, vet du. Så ligger vi kvar, här får vi fix. Ja, förhoppningsvis gör ni detta på sommaren då, men nu vågar jag inte köra fortare för jag har dubb på, eller crossdäck. Helst ska man ligga lite mer tag i det här, men jag är inte supersugen på att ramla här. Jag känner det när jag gasar så släpper ju däcken rätt fort. Ja, det här är dålig sikt. Ny på högersidan. Här kan det gå någon barnvagn eller någonting. Du vet inte hur vägen ser ut. Det är det som är tanken. Även om vi kör det här varje dag så ska det visa att du tänker rätt. Bättre sikt. Det är så jävla mycket om det toppar då. Här också kan vi dra ner på farten lite och ha lite till.
lyssna lite och... ligga så jävla långt ut här så att det är typ mossa och sånt. Alger. Alltså hade det varit finare väder, nu är det liksom november. Så att det är inte så jävla aktuellt att ligga så jävla fort. Här får du bra sikt som fan. Dålig sikt. Ja, lägger du på höger sidan ner. Superenkelt. Det är svårare än så. Nere delar vägen sig. Ska vi ta höger, tittar vi, blinkar vi. Placerar oss. Titta gärna så att vi inte har någon. Kommer titta lite smått så. För jag vill helst inte bli bortrörd. Jag tycker det är bättre om man tittar upp mycket. Här är det 70 också. Uppkörningen trodde jag det var 50 här, så jag låg i 50. Långt ut. Då kommer en lastbil där så är man ju helt nullad alltså. Här blir det 50. Här behöver du inte ligga i 50. Här kan det bli jättebra i 30 här. Det är perfekt. Man drar ut lite på tiden. Man tar man gärna. Kök och inte stressa fast man gör ju det ändå. Jävlar. Bara njuta av körningen, tänk bara fan vad gött den... Ja, ut och kör. Ska se här. Ja, det är väl som vanligt bara... Håll typ 30 här på denna vägen. Kolla husen här, kan komma vad fan som helst. Den funkar i 1000 km i timmen eller? Det är så de vill att du ska tänka och det är så du ska tänka också på uppkörningen. Sen gör vad fan du vill när du har ditt körkort. Men tänk dig ett jävla spårspilleri. Självklart är det jättebra att ha respekt för andra spående. Man behöver inte stå och gasa sönder hela området. Titta, blinka. Placering. Jag fick lite minuspoäng på mina svängar, men som sagt, jag är ingen körlärare. Det var ju det samma sak. Det jag säger nu liksom, det är... Jag är ingen körskollärare eller någonting. Jag berättar bara hur min uppkörning var egentligen. Men jag tror det är 50 här. Jag är typ ganska säker. Men jag höll 50 här på denna sträckan under min uppkörning. Sen
Sen är det ju skitbra om man får en bil framför sig, då behöver man inte tänka på hastigheterna så mycket. Om inte annars känns det fort. Eller för långsamt kan det bli lite jobbigt också att hitta en... Våga göra en omkörning kan ju också vara lite obehagligt att tänka att... Åh jävla, tänk om man blir grinig nu om jag är för om här eller... Det kan ju vara lite segt faktiskt. Titta så du blir påkörd. Lott från. Här är det 70. Här körde jag också i 50. En bra bit. Sen var det just det. Alltså det är fan 70 här. Så att jag låg i 50 hela vägen. Kanske typ till hit. Och sen var det jävla just det. Det är ju 70 här. Så jag har gått upp lite. Men du ska upp i fart. Du ska inte vara en moped. Det är ju det handlar om. För om du bara griniga du ligger för långsamt. Samma här. Kör i 50. Inte... Börja så sakta ner efter skylten liksom. Till och 50 nu passerar. Ja, det vet du säkert. Men... Det är sånt de markerar på. Väggen, blinka och placering. Jag har hört att man kan få pluspoäng om du liksom om du lägger in neutralen och sådana saker. Här håller ditt körfält. Jag låg i mitten här liksom, för jag trodde det var en pluspoäng. Så titta också. För att jag har ingen spegel så jag vill inte att någon ska hinna i kapp. Det är därför jag körde fortare, bara för att vara säker att den informationen man tog in liksom, att man ligger lite före den. Ja, här är superenkelt, det finns ingenting vi kan kucka på här, ingenting alltså. Det står bara en epa eller någonting som ligger långsamt i vägen. Nej, det finns ingenting. Det ska bara ligga i mitten. Det är that's it. Titta i spegeln också när du bromsar. Så fort du sänker farten, kolla så att inte han sitter med telefonen eller någonting. Får tillbaka till honom. Här är fortfarande 60 hela vägen till skylten.
växlar ner. Och är 60 nu passerar. Kan också kolla igen, blinka. Jag vet att du säger 1000 gånger, kolla igen. Hela tiden bara. Visa att du har intresse med trafiken bakom dig. Flyga i mitt visir. Jag har inte mitt öga till 2 gånger. Tänk på att inte blinka innan macken, för då lurar du folk att de ska in på macken och det gillar de inte. Ja, det är 70 här, glömde jag om. Ja, det blir 50 här framme då. Växlar ner, lägger vi 50. Titta, blinka, sen lägger du dig här ute och sen håller du dig på den sidan så du ska in på det sen. Det var det. Så att, jag hoppas att ni lär er någonting och tänk på det att jag är ingen trafiklärare eller någonting med att jobba med den här skiten. Jag berättar bara om min uppkörning. Hur jag gjorde. Så att har jag något fel absolut sett till. Jag menar, det är ju ändå att han är slappare på vissa grejer eller tvärtom, det vet jag inte.